Nu befinner jag mig vid Undernäs kyrka där vi lämnade Västra Vätterleden i fjol. Och nu går vi in här igen och fortsätter på den för att sen komma in på Bergslagsleden som blir favorit i repris. Det är en riktig värmebölja på gång så att vi får ta det lugnt med gåendet och bada mycket. Skogen är helt knastertorr efter en vår och försommar i princip utan regn. Så att när temperaturerna nu drar upp på 30 så får man hålla sig borta från bränder. Och se till att inte starta någon för all del heller. Så härligt att vara tillbaka vid Stora Kalven. Vägen hit är ganska ointressant, men så fint här. Skattrammen som nästan har blommat över. God morgon! Klockan är 8:15. Solen står högt på himlen och det är 21 grader. Sägs att det går upp till 26 idag. Och det är väl tur eftersom jag glömde dunjackan. Men det var nog en lämplig färd att göra just det. Vi går norrut mot Granvik, Jäkneviken, Jäknasjön. Och så får vi se vad vi tycker om den platsen eller om det blir Stenkällegården redan idag. Vi går in i Bölets ängar naturreservat som är en gammal jordbruksmark som har återställts till originalet. Så nu betar det djur här. På väg mot Valekleven får vi lite variation i terrängen när vi går genom mestadels lövskog. Och en liten bäck som fortfarande har en aning vatten på botten. Variationen fortsätter när vi går in i granskog för första gången. Kanske att det är granbarkborre. Det är ganska svalt och det känns som det kan finnas en antydan till fukt i den annars torra marken. Väl uppe på Valekleven belönas man av en fin utsikt över Vättern. Badplatsen i Granvik bjöd på ett långt lunch- och badstopp. Här i gästhamnen finns också toalett med dricksvatten. Shit vad vackert det var här vid Jäknasundet. Turkost vatten brukar man väl inte se i Sverige. Och det är väl ett obligatoriskt badstopp. Framme vid Jäknasjön kom det ett regnväder, lite oväntat. Vi sitter inne i det småmystiska vindskyddet så vi har det rätt bra ändå.
God morgon! Dag 3 känns som en fin dag. Vi hade det jättebra igår. Det var varierande natur, mycket naturreservat, mycket bad. Inte för varmt, möjligen lite på slutet. Och så kom det en oväntad regnskur ett tag här på kvällen. Så då var det ganska skönt att vi sov i det här stora märkliga vindskyddet. Idag kommer vi fortsätta norrut in på Bergslagsleden. Och förmodligen göra nattkvarter vid Kölnavattnet. Eller möjligen Kölnavattnet. Så ja. När vi har kommit till Stenkällegården så lämnar vi Västra Vätterleden som tar slut här. Och så går vi in på Bergslagsleden baklänges. Vi börjar på sista etappen här. Så det blir några kilometer och sen kommer vi upp i Tivedens nationalpark. Västra Vätterleden kan jag verkligen rekommendera. Dagens avslutning var väl ointressant. Men det är en jättefin led, så gå gärna den. Vi har kommit in i Tivedens nationalpark. Här inne finns det ju en hel del leder att välja på. Själva Bergslagsleden går bara några kilometer i nationalparken. Så det är ingen helt dum idé att tänka sig att man tar en extra dag här och går runt lite. Det är så härligt att vi tar oss tid att njuta av nationalparken den här gången. Det tror jag inte riktigt vi gjorde när vi var på väg mot målet i Stenkällegården efter att ha gått 20 mil på leden. Tack till underbara Tivedens nationalpark. Idag hade vi verkligen tid att njuta och den lilla omvägen över Trollkyrkosjön är väl värd att gå. Här är det dags för premiärnatt. X-Mid Pro 2. Cumulus 300X Lite, Neo R X Lite gamla och en padje. Det här är enkla 3x3 men dyra. Här på Bergslagsleden kan man vara säker på att få fina vindskydd. Här är ju ledens allra sista, Kölnavattnet. God morgon! Vi lämnar Kölnavattnet, går vidare förbi Tivedstorp och upp mot Bosjön. Det varma vädret fortsätter, men det har varit alldeles utmärkt hittills. Tivedstorp vandrarhem och café. Mitt uppe i Tivedstorps by finns det jättebra dricksvatten.
lite utrustningstest inför söndagens aviserade regnväder. Det kan fungera. Det blev en väldigt kort dag idag och inte mycket filmat. Det var väl inte så mycket att se. Skog och grusvägar. Men nu har vi kommit till fina vindskyddet vid Bosjön. Men tyvärr är ju sjön en riktig sumpgasreservoar med 30 cm multnande växtdelar på botten. Så det går nästan inte att få vatten ur den överhuvudtaget. Men lugnt och fint är det här. God morgon! En händelsefattig gårdag. En helt händelsefattig men bra natt. Vädret är detsamma. Och vi fortsätter upp mot Kråksjön idag. Om man ska välja bara en bit av Bergslagsleden att gå, så tycker jag inte man ska ta den här som förbindelsebiten mellan Tiveden och Kilsbergen. För den är faktiskt bitvis väldigt ointressant. I alla fall naturmässigt. Ganska fint upp på Rullstensåsen, Getarryggen. Gråmon är för ett Bergslagsleden ovanligt etappslut eftersom det bara består av ett vindskydd vid en liten grusväg. Men det finns en kallkälla som fungerar fint trots torkan. En jättebra idé att gå med solen i ryggen när det är värmebölja. Det är faktiskt väldigt stor skillnad. Speciellt när terrängen är så här. Jag är lite barsk mot den här sträckan. Den har sina guldkorn, absolut. Fint vid Grässjön. Där borta på bävrarna. Tyvärr hittar jag ingen plats att bada. Kråksjöåsen är väldigt tydlig. Den går vi på nu. Jag försökte dissa dagens sträcka, men det gick ju inte alls. Kråksjöåsen är ju bland det allra vackraste man kan tänka sig. Det är nästan så det är värt att åka hit och bara vandra runt i det området. Vindskyddet vid Kråksjön är nästan i form av ett litet hus. Det ligger fint. Hej, god morgon. Det är totalt väderomslag till heldagsregn. Sista biten ut till Laxå och vi får testa lite nya förhållanden och lite nya grejer. Vi fortsätter en bit längs Kråksjöåsen. Nu har vi kommit fram till altarstenen där munkarna på munkastigen brukade stanna. Annorlunda förhållanden idag, men fint på sitt sätt.
Så då har vi kommit fram till Ramundeboda klosterruinen efter Antoninerordens kortlivade kloster runt slutet på 1400, början på 1500-talet. Nu ska vi gå upp till kaféet vid Sockenstugan och få lite lunch. För mig var det, jag började komma tillbaka när jag började jobba efter. Så, hur gick paraplyexperimentet? Det gick bra. Jag är blöt om högerarmen men inte svettig alls. Så det kan jag rekommendera. Hej, hej! Vi har lämnat leden och tagit oss in till Laxå. Sista sträckan är tråkig, kalhyggen och vägar. Så man får tänka på munkarna som gick där på 1500-talet. Annars har det varit en väldigt fin vandring. Och jag rekommenderar både Västra Vätterleden och Bergslagsleden till alla hugade. Tack för den här gången, hej då!